den brunnit i ungefär 2 dygn. Och man kan ju ställa sig frågan, varför bränner man kalk? Och varför släcker man kalk på arbetsplatsen? Fram till 1950-talet så var det någonting som man gjorde på alla arbetsplatser egentligen. Och därefter så började man fabriksanställa bruk. Och det innebär att vi har tappat en massa kunskap om hur bruk framställs. Och för att lära sig någonting om de här processerna och på vilket sätt det påverkar bruket så behöver vi göra en rekonstruktion av det. Och man kan säga att det faller egentligen tillbaka på kulturminnesvård. Alltså vad är det för någonting? Själva nyckelorden i kulturminnesvård är ju att man vårdar och bevarar med det material och metoder som byggnaden är uppförd med. Och för att göra det så behöver vi göra en rekonstruktion av de här förloppen. Nu är vi på norra sidan av Svenneby kyrka och på den norra delen på koret och även på långhuset så kan man se på kyrkan att det finns rester av tidig puts. Det är mycket som talar för att det här är originalputsen. Och här kan man också se hur man har behandlat ytan och fogen. Där man helt enkelt har slammat själva ytan på stenen men även slammat över den underliggande fogen. Och på det viset fått en enhetlig estetiskt uttryck på byggnaden. Det här skiljer sig ganska kraftigt emot hur vi tänker oss att ett putsskikt idag ska se ut. Då det är tjockare och mer tillrättalagt. I det här fallet så kommer kyrkan att vara alltså den underliggande texturen eller den underliggande strukturen på murverket kommer i större grad att slå igenom. Det är mycket som talar för att man har använt en borste när man har applicerat det här materialet. Och det kan man se på att det har lämnat alltså verktygsspår efter borste. Alltså som riller som ligger på själva de putsrester som finns här. Och för att bränna kalkstenen så använder vi ved och veden kommer att vara placerad i det som vi kallar för förrummen. Det är alltså ett utrymme som ligger framför själva kalkstenen. Och förrummen och utrymmet där som kalkstenen bränns förbinds med en kanal. Den här kanalen kallar vi för en förträngning. Sidorna sen är uppbyggda av 2 parallella väggar av tegel. Och emellan teglet kommer det att ligga isolering. Och det är för att vi ska få så jämn och hög temperatur som möjligt på det vi ska bränna. Den består av 2 delar. En del som vi murar och en del som vi torrstaplar. Den yttre delen på ugnen här. Den kan ju då i de historiska ugnarna bestå av jord. Eller de mark och de material som finns tillgängliga på platsen då. I det här fallet har vi då valt tegel. Och det är för att vi vill som sagt utröna hur som användningen av tegel. Och sen staplas det innan nätet då, eller större delen av materialet staplas torrt. Och det gör att vi kan stapla in det och vi kan ta ut och lägga det på pall och återanvända det flera gånger. Tanken är att det ska vara en enkel konstruktion och att det är lätt att bygga det. Det är en 30 cm till och så ska vi 30-40 cm till och så ska vi försöka lägga ett tegeltak på den. Så, meningen är ju att det ska bli ett tak egentligen som ligger här som slutar upp. Och så i mitten här blir en ränna där vi släpper ut själva rökgaserna. Då. Så det ligger
hela mitten så. Så allting annat är då täckt. Och det är för att det då ska bli ett, man ska säga, vi ska inte släppa, det är som ett lock på kastrullen kan man säga när du kokar vatten. Börjar kalken bli genombränd i hela ugnen. Det finns några partier in i ugnen som inte är genombränt. Och det har vi tagit ut stenar för att prova och se om det blir några kärnor kvar i dem. Då är de inte helt genombrända. Och ett sätt att se det är att temperaturerna blir ganska lika, ganska jämna. Och man behöver heller inte lägga på ved så ofta, utan den håller sig ganska jämnt hela tiden. Och nu ligger temperaturerna runt 919, 950, runt där. Skriva ner topp- och bottentemperaturen istället. För går de lägger sig här så att de inte går över den 960, utan de lägger sig här och ligger här och tickar på här. Va? Mm. Det är ju en ganska kraftig bit. Och det gör ju att han har ju svårt att bränna igenom då. Men när man slår isär den här, man hörde redan på ljudet innan att den är helt genombränd. Det finns ingenting inne i det som inte är genombränt på den. Så det är ett riktigt bra betyg. Nio.
Och vet du, det bubblar så snabbt va? Mm. Det börjar bli varmt, så du måste ha i det va? Det finns ett handtag på den sidan. Mm. Det är alltid bäst att jobba med det va? När nu vet du, grundningen är färdig så ska fogarna mellan stenarna fyllas ut. Det är det vi kallar för kanta. Den föregås av att man först borstar in bruket i fogen eller runt fogen och ut mot stenens kant. Så det bruk som man då slår på i fogen kommer då att gå vått i vått. Så man fyller först de grövsta hålorna och därefter så kommer sedan en komplettering. Nu har vi fyllt ut fogen, det vi kallar för kantning. Och därefter så ska bruket få sätta sig och bilda kropp så att vi kan börja skrapa det eller skägga av, som vi kallar det. Och det gör vi för att vi ska få en fin övergång mellan fog och sten. Så att de här går ihop texturmässigt sett. Så. Ja, då står vi vid Svenneby södra sida, södra fasad. Den är nu färdig och vi har i det här putsutförandet försökt att efterlikna de rester av puts som vi då hittade på norra sidan. Putsen är uppbyggd på ett sådant sätt att vi har en grundning som vi har borstat in. Vi har borstat över fog och sten. Därefter har vi fyllt ut fogen. Ovanpå utfyllnaden av fogen har vi sedan borstat in ett tunt lager med bruk. Och det är den slutliga behandlingen av putsen.